Mary, kom tillbaka! Vänta, jag glömde min pipa. Vänta! Stanna! Ja. Min pipa. Han kommer inte tillbaka. Du kan få min pipa istället. Visst var skönt med en dusch, Pippin! My lady! Ser jag tjock ut i den här? Men bitch! Var är min far? Men jag sitter ju här. Ja, men varför har du en sån konstig röst? Jag fick en lök i halsen och det var Sams fel. Det var säkert du som satt dit den. Käft, Pippin! Hamma, hammala, hammala! Och hälsa, store fejkkung! Hör du mig? Kan du tala för helvete? Du kanske har kommit för att berätta varför min sons hockeyprylar är sönder. Vet du hur mycket hockeyprylar kostar idag egentligen? Nej! Upp Pippin! Sov inte nu för helvete! Du får ursäkta Pippin, han har snott mitt hasch. Det är riktigt starka grejer vet du. Ni får ändå se saker som man aldrig har sett förut. Så snå inte mitt hasch, din fittskalle! Du kallar mig inte för fittskalle! Ditt vitskäggiga luret till trollkar! Nej men åh, spanar du min röv din flestris? Åh, så spännande! Nej, det gjorde jag inte! Jag gillar bara transor! Nej, men det är ju... det är okej. Bytte bort allt ditt hörs. Köpte de här fina prylarna istället. Coolt va? Soft. Riktigt jävla soft alltså. Sprit. Jag vill ha sprit. Nej men tusan också. Oh yeah. Fan Pippin. Förlåt, Gandalf! Skål för fan! Vet du vad, Pippin? Äh? I Mordor kan alla höra dig skrika! Mm? Det är bara det att ingen bryr sig. Alltså, gangsterkungen alltså! Han är helt jävla sjuk i huvudet! Alltså, han klär sig i järn, alltså svart järn! Och sen har han typ bara en mask och så har han rivat... som han har rivit upp ens rövhål med! Helt jävla sjukt alltså! Alltså, han är så jävla grym alltså! Som två toalettstolar alltså! Nej, jag är rädd Frodo! Saying prayers in the streetlight. Been staying most.
lika starka grejer alltså. Fan alltså, jag måste hämnas på den där jävla fittskallen. Och du? Och du Pippin, du som snodde mitt jävla hash. Du ska få gå upp på dit och ta eld på. Ja, du ska fan ta eld på den där jävla grejen. Okej. Okay. Svik mig för fan inte. Jävla fittskalle. Vad händer nu då? Vänta. Är det något tok? Hoppsa. Ni vet vad det här betyder va? Dra upp hjälparna, ladda vapnet, politikerna kommer. Hjälp oss! Hjälp! Vi måste göra något! Hjälp oss! Med skriften. Vem är luden nu då för helvete? Ska du få din fittskalle?